förklarar kommunfullmäktiges sammanträde öppnat och hälsar ledamöterna välkomna och konstaterar att sammanträdet är lagligen sammankallat. Är lagligen sammankallat och följer namnupprop. Andersén, Wilhelm Skun, Askarin, Boström Kai, Dahlin Christian, Eklund Gudrun, Enqvist Hansa, Eriksson. Eriksson Roger, Finnepär Erik, Forsén Lars, Granstub John, Julfors Torvald, Hell Tarja, Höglund Busanfrid, Kas Gustav, Kjellman Ulla, Kjellman Leif, Lars Folk Leif, Lillqvist Ole, Lindfors Ralf, Nylund Rebecka, Nyman Christian, Olin Tom, han är också borta. Paavola Maire, han är också borta. Petter Bo, Sandberg Henrik, Smeds Maria, Snellman Sixten, Stenman Jarl, Stordal Maybrit, Sundqvist Björn, Topele Aulis, Vig Brittinger, Sitra Allan, Östman Peter, Öström Mai. Och då har vi, då har vi som ersättare för SFP så är det Rita Sandbacka inne och sen är det, vem var det andra? Sture Bergqvist. Men här är ju Leif Kjellman också borta, så om inte han anmäler. Han är borta, så Sture Bergqvist kan ta. Fanns det, ja. Sen har vi för Kristliga förbundet så för Nybäck Gunilla, hon är en ärvarande ersättare. Ja. Sen är det Anders Ensten istället för Mari Paavola i bänken alltså. Ritta Björkund är närvarande ersättare. Är Kai Sandell här? Ja. Ja, just. Konstaterar de med hänsyn till närvarande ledamöter att kommunfullmäktige Pedersöre den 7 maj är beslutfört. Val av två protokollsjusterare, Kai Boström och Per-Erik Finne, väljes. Allan Sitra. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Jag ska ta med friheten och avbryta fullmäktiges möte. Därför att vi har fyra personer. Det är alla närvarande som har förlänats Finlands vita ros. Och det här ska vi förgylla kvällen med genom att dela ut. Jag vill samtidigt också passa på att framföra den glädje som vi kände i kommunstyrelsen när vi idag fick reda på att en annan person, nämligen Anneli Alvik, också har fått Finlands vita rostecken och ska hämta det på morsdag i Helsingfors. Men de tre, fyra som det gäller här så är i viktighetsordning vad det gäller märken. Bosanfrid Höglund, och jag föreslår att Bosanfrid Höglund ställer sig här, och sen i bokstavsordning Bo Edström, Raimo Korkeaho och Maj Öström. Och jag kallar också kommunstyrelsens vice ordförande att vara med och sätta fast de här märken, samtidigt som kommundirektören har lovat att vara blomstersmyckare här. Länsman Bosanfrid Höglund, polischef, har sedan början av 1980-talet
varit engagerad i en mängd olika kommunala uppdrag. Bo Sandfrid Höglund invaldes 1981 i kommunfullmäktige i Pedersöri, där han nu sitter sin 50 period. Sedan år 1993 har Bo Sandfrid Höglund även fungerat som kommunfullmäktiges ordförande. Under åren 1985-92 var Bo Sandfrid Höglund ledamot i kommunstyrelsen. Under åren 89-92 medlem i kommunens delgeneralplanikommittén och förvaltningskommittén. Under åren 1991-92 i kommunens markplaneringskommitté och under åren 93-96 medlem i kommunens planläggningskommitté. Förutom att Bo Sandfrid Höglund varit engagerad i kommunala organ har han även varit kommunens representant i en mängd interkommunala organ. Bland de mest framträdande är hans engagemang inom Vasa sjukvårdsdistrikt. Och inom Svenska Folkpartiet har Bo Sandfrid Höglund varit medlem av centralstyrelsen under åren 89-94. Och inom Svenska Folkpartiet i Österbotten fungerade han som kretsordförande åren 89-94. Som viceordförande åren 87-88 och som kretsstyrelsemedlem under åren 85-88. Bland Bo Sandfrid Höglunds uppdrag utom kommunen märks bland annat hans arbete inom Finlands svenska baptistmission och Finlands svenska baptistförbund. Och tidigare så har Bo Sandfrid Höglund tilldelats riddartecknet av första klass av Finlands lejonsorden. Och så finns det här ännu en väldigt lång preciserad meritlista som jag inte tänker läsa upp. Men det här så har republikens president då förlänat Bo Sandfrid Höglund, stormästare för Finlands vita rosorden, riddartecknet av första klass. Varsågod. Bokförare, företagare Bo Edström. Bo Edström har allt sedan slutet av 1960-talet varit engagerad inom kommunpolitiken i Pedersöri. Från och med år 1989 invaldes Bo Edström i kommunfullmäktige i Pedersöri där han satt i tre perioder. Under åren 69-71 var Bo Edström medlem i nykterhetsnämnden. Åren 77-80 medlem i biblioteksnämnden, 81-88 ordförande i biblioteksnämnden och 89-96 medlem i skolnämndens svenska avdelning och 93-96 medlem i skolnämnden. Sedan år 97 är Bo Edström också ordförande för kommunens revisionsnämnd. Bland Bo Edströms uppdrag utom kommunen märks bland annat hans arbete inom Forsby baptistförsamling, vars kassör han var åren 71-98 och vice ordförande från och med 99. Även hans engagemang inom Svenska Folkpartiet i Pedersöri är betydande. Han har varit medlem av lokalavdelningens styrelse sedan 87
och fungerat som dess sekreterare sedan 88. Även hans arbete, nykterheten och hembygden till fromma är betydande. Edström fungerade som ordförande för Pedersöre nykterhetsförening, RF, under åren 1966-73 samt ordförande för Forsby hembygdsförening under åren 1987-1998. Och för de här förtjänsterna så har republikens president förlänat bokförare företagare Bo Valdemar Edström Finlands Vita Rosordens medalj av första klass med guldkors. Processin hoitaja Raimo Antero Korkeaho. Processin hoitaja Raimo Korkeaho on 80-luvun lopusta alkaen ollut aktiivinen Pedersören kunnallispolitiikassa. Vuonna 1989 Raimo Korkeaho valittiin Pedersören kunnanvaltuustoon, jossa hän istui 3 kautta. Hänen valintansa kunnanvaltuuston oli myös ura uurtava siinä mielessä, että hän on valtuuston ensimmäinen täysin suomenkielisen jäsen ja täten kunnan suomenkielisen väestön edustaja. Vuodesta 1997 vuoteen 2000 Korkeaho oli myös teknisen lautakunnan jäsen. Raimo Korkeaho'n ei-kunnallisista tehtävistä merkittäviä ovat muun muassa hänen työnsä ammattiyhdistysliikkeessä sekä Pedersören suomenkielisessä sosiaalidemokraattisessa työväenyhdistyksessä, jonka puheenjohtana hän toiminut 9 yhdistyksen perustamisesta vuonna 80 vuoteen 90 sekä vuodesta 97 eteenpäin. Tasavallan presidentti on myöntänyt Raimo Antero Korkeaholle Suomen valkoisen ruusun ritarikunnan ensimmäinen luokan mitalin kultaristeina. Daghemsföreståndare Elsimaj Helena Öström är aktivt engagerad i utvecklandet av omsorgen om enskilda människor. Genom sitt arbete som daghemsföreståndare har hon i över 20 år drivit barndagvårdens intressen. Hon är också en av de lokala stöttepelarna för föreningen Folkhälsan i Pedersöre och har i den egenskapen arbetat bland annat för simundervisningen, initiativtagare till tonårspolikliniken i Pedersöreneiden, stöd till handikappade barn
och lekotekverksamheten i Pedersöribygden. Därtill har hon i många år tillhört styrelsen för det privata Albäcks ålderdomshem och bidragit till att vidga serviceutbudet inom äldreomsorgen. Maj Öström är också sedan många år verksam politiskt som medlem i kommunfullmäktige och kommunstyrelsen. På grund av detta engagemang har hon innehaft och innehar fortfarande uppdrag i olika kommittéer, arbetsgrupper och planeringsorgan. Genom driftighet, breda kontaktytor och personligt engagemang har Maj Öström under många år arbetat för förbättrandet av den sociala omsorgen i Pedersöri. Republikens president har förlänat daghemsföreståndare Elsimaj Helena Öström Finlands vita rosorden, medalj av första klass med guldkors. Och nu tycker jag vi ger en avslutande gemensam applåd för dem alla fyra. Man kan kanske inte göra så mycket annat än att säga tack. Och jag tror att jag får göra det på det andra det här som har fått ett utmärkelsetecken. Det är klart att det värmer. Man har ägnat ganska mycket tid åt den här verksamheten, samhället i fromma, och därför så värmer det naturligtvis. Voin en myöskin puhua muiden kunniamerkkien saajien puolesta ja haluan meidän kaikkien puolesta kiittää tästä huomion osoituksesta. Sehän on osoitus siitä monasti vaikeasta ja aikaa vievästä työstä, joka on suoritettu ja josta monasti on tullut, ei tullut vaan kiitosta myöskin muuta. Ja vielä me tehdään uuden takka kommunen för den här och önskar en fortsatt ett fortsatt gott sammanträde. Vähän kova nuha, että mä en on ääni vähän maas, mutta sanon myös näin, että olen myös ammattiyhdistysliikkeestä ollut jo vuonna 1976 yhtäjaksoisesti luottamusmiehenä ja työ jatkuu edelleen. Ja en minä tätä kuntaa jätä, kyllä minulla niin kuin sydän täällä on. Ja tämä on elinvoimainen hyvä kunta ja tämä pärjää, vaikka väliin peljätään, että menee vähän niin kuin taseet alas. Mutta Pedersöri pärjää vaivasti, jos joku puhuu. Kiitos. Vardagen. Mötet fortsätter. Paragraf 41. Justering av sotningstaxa. Diskussion. Kas.
Ja, ordförande, efter de här högtidliga ceremonierna så är det ju dags att komma ner på jorden igen, och jag tycker man kommer väldigt bra i att prata om sotningstaxan. Det är ju ett politiskt lågvattenmärke, det börjar prata om det. Men jag tycker det passar bra för mig, för att jag är ju inte känd för att prata speciellt grant om högvatten, så att det är lågvatten kan jag ta hem. Det är ju så här i samhället, så mycket saker som var bara invecklare och invecklare. Och att få så lov att använda hjälp och konsulter för att reda ut det mesta. Nu tycker jag nog helt klart att sotningstax har kommit in i klass nu, som är glömt svårt att förstå sig på. Så för vill jag passa på de mina frågor, då vi nu har lite sakkunskap på plats, bland annat när ordföranden råkar sitta i här. Och enda möjligheten till liksom få kläm, tycker jag, på det här som man har läst, så heter jämför med vad jag varit förr. Här förstår man sig knappt och på. I nästa paragraf som vi har så finns det knappt några jämförelser. Eller det finns inte några jämförelser, det är bara godkännande av en förändring. Att det är naturligt med en justering av olika taxor, löner, det är självklart. Självklart. I det här fallet så kan jag inte notera att det finns någon annan lönidé som varierar. Det har inte hänt någonting i arbetet i åligganden som skulle föranleda en kostnadshöjning. Och jag noterar att i vissa punkter i det här avtalet så är förhöjningen 80%. Det är en rätt ansenlig löneförhöjning då ett klubbslag ger på vissa punkter 80% förhöjning. Och så till vida brandnämnder, hon nämnde som har behandlat det här, de har sakkunskap, så skulle vara roligt om ordförande, till exempel brandnämndens ordförande, skulle kunna svara på det här. Om det nog är skäligt att man går med på en förhöjning i procentklassen på vissa uppdrag, som vad jag nu säger, alltså 80%. Tack. Ja, ordförande, brandnämndens ordförande får fylla i här, men vi har snabbinkallat brandchefen också som det där. Som för att reda ut det här, de här två paragraferna är ju lite kopplade till varandra, och det här med 80% förhöjning tog det nog inte hålla streck. Och när Gustav sa att vi kom ner på jorden, men Sultan är ju den enda av de kommunalanställda som inte jobbar ner på jorden. Men det där Randi Sule får ta först och sen får Sten. Ja, herr ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Gösta sa att Sotan är den enda som inte jobbar ner på jorden, men att förhoppningsvis så har han markkontakt ändå. Att inte vi har några flygande skorstenar. Jag instämmer här med KD, och jag har nog svårt att hitta någon 80% löneförhöjning i den här ändringen utan, eller justeringen av sotningstaxan. Jag vet inte var jag ska läsa då inte. Den här förhöjningen räknar jag just ut för att jag, det är väl 20 minuter sedan jag fick besked om jag skulle komma hit, men att 4,7% stiger sotningstaxan med från det nuvarande, om de fullmäktige godkänner det här förslaget. Och den här innefattar då en det där förhöjning som motsvarar den allmänna löneförhöjning på 4,1% som vi andra löntagare har fått. Samt också en det här reseersättningskostnad. Vår reseersättning så steg med 14 penny per körkilometer. Och det här, i det här 4,7% så ingår också det här ersättning för användande av egen bil. För Sotan har helt och hållet egen bil. Så att jag måste säga, jag vet inte riktigt vad jag ska söka det här 80%. Tack. Säger någonting här för en, men då ger vi ordet kast. Ordförande,
ordförande Heinar av oss som är råkat i regn eller så är det någon som inte har förstått rätt. Enheten höjs med, som du sa, 4-5% någonting, men så står det här på sid 63. För industribyggnader och affärshus höjs från nuvarande 35 enheter till 60 enheter. Lägger man dessutom in förhöjningen av enheterna så blir förhöjningen 80% på dessa. Och det var det jag sa. Jag sa inte det överlag. Jag sa att på vissa punkter så har man godkänt en 80% förhöjning. Och det tycker jag väldigt mycket. Industribyggnader och affärshus tar hasmeln om siffrorna ska läsas som de står. Men ska det nu läsas bak fram eller upp och ner eller någon annan så då reder vi ut det här. Rebecka, hade du någonting till det här eller kan... Jag vill ställa så får branschen sen ta det också. Ja. Rebecka Nylund, varsågod. Ordförande, fullmäktige. Med risk för att vara jättedum nu så måste jag fråga, vad är en enhet? För att det står ingenstans vad det är en enhet och att det skulle jag vilja veta. Det brandnämndens ordförande och brandchefen som håller på och konfererar, men vi ska göra det åt det här åt brandchefen, så kanske vi får reda på vad en enhet är också. Det här ordförande, bästa fullmäktigeledamöter, det här kan jag hålla med Gustav helt och hållet, att om man höjer någonting från 35 till 60 enheter så blir det ungefär 80%. Men här i er föredragningslista så finns ett fel. Och det är det som behandlar antalet enheter. Så det där, och det beslutsförslag 1, alltså grunden för bestämmande av zoningsenheter. Så det här så ska följa det som är 83. Så det ska bort härifrån den här paragrafen helt och hållet. Så att ni ska inte behandla det nu eller diskutera det, utan det kommer då i paragraf 42. Som ett helt skilt ärende. Och där är beräkningsgrunderna någonting annat än det här som står här i det här pappret. Här under beredningen i paragraf 41. Inte, nej. Det kommer på nytt i det här i paragraf 42. Enhet. Vad var en enhet? Det där ska säga sotaren utför sitt arbete. Sotaren är en skorsten som är exempelvis 10 meter lång och har en viss diameter. Så det här för rengöringen så får ett visst antal enheter. Alltså arbetet mäts inte i det här timmar och minuter, utan det är omräknat till antal enheter. Att det är en skorsten som är 10 meter lång ger ett visst antal enheter. Att vi får en timlön så måste vi ha ett enhetspris. Så att vi kan multiplicera antalet enheter med enhetspriser, då får vi då en ersättningsgrund. Östman. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Jag måste skamligen bekänna att jag har inte rört mig på så lågt vatten som Gustav Kass, men jag konstaterar att jag borde ha simmat med flytväst och gått ner lite på samma nivå som honom, för att vi tycks ha ett ärende som är lite oklart. Och jag föreslår för fullmäktige, om inte vi får en klar text som stämmer överens med det som vi ska besluta, så tycker jag att vi remitterar ärendet tillbaks till brandnämnden. Alternativt då, om vi får en klar textändring där det är någonting fel, så då kan vi ta beslut i frågan. Kommunstyrelsens ordförande. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Det är sannoliken lite underligt, det måste jag också medge, för att vi har till grund för vår behandling i kommunstyrelsen så har vi då haft brandnämndens behandling av ärendena. Så att är det så att det då inte överensstämmer med verkligheten, så då vill jag också förena mig med det här förslaget som kom fram. Brandchefen.
eller den text som ja. Ja, och den här texten som då ändrar och som här, så det är den här som börjar med Jan-Erik Pojki och jag ansöker om och så vidare. Just det här som den här 80% från 35 till 60 enheter. Men det där, men eftersom det då kommer i nästa paragraf och eftersom det där inte 80%, så kan jag nog kanske förena mig med det här att det här ska ändå kunna gå ett varv tillbaka så att vi får det. Det ska vara nog klara papper när det kommer till fullmäktige, så att vi inte här börjar reda ut vad som är vad. Är vi eniga om att vi remitterar 41 och 42 tillbaka till styrelsen, som i sin tur får remittera det till brandnämnden i så fall? Kan fullmäktige enligt omfatta det här beträffande 41 och 42? Paragraf 43, första dels vårdsverksamheten i Pedersöre kommundel, diskussion. Ja. Asp. Ja, KD, vi brukar lätt ge KD först. Det här, vi måste först meddela kommunstyrelsens förslag, för det finns ju inte här i det här i listan, och för eftersom det här har behandlats på nytt idag och eftersom det har kommit in en skrivelse till styrelsen efter den senaste behandlingen som var undertecknad av de fem som operativt sköter det här i besvälsansvaret i Pedersöre kommun, så tyckte jag att styrelsen behövde få ta det på nytt för en fullmäktige har det idag. Och styrelsens beslut är då med rösterna 6-2 och 2 nedlagda att det förslag som styrelsen då gav senaste möte, så det är då styrelsens förslag. Som framgår av föredragningslistan sida 68. Som kommundirektörens förslag vid den behandlingen. Alltså styrelsen vidhåller sitt förslag från mötet, föregående möte. Nu börjar vi sen, och då är det Asp som är. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Det här verkar att hetta till i kommunen. Vi har haft det 2 gånger i kommunstyrelsen. Första gången då kom vi till det beslutet, det var ett kompromissbeslut att vi skulle ge 100 000. Och det skulle sen då få tas utav nästa års budgeterade medel. Det var ett kompromissbeslut. Det fanns de som tyckte då redan att vi skulle ge det strax en tilläggsbudget. Och jag höll på det då förra gången att vi skulle ta det först i ordinarie budgetberedningen för 2000. Nu har jag ett förslag också här idag. För att jag röstade blankt sen när omröstningen gick till andra omgången i styrelsen idag. Och mitt förslag då är till fullmäktige idag. Att anskaffningen av den här nya ledningsbilen bör upptas i normal budgetordning för år 2000. Och inga lån bör upptas av kåren för detta ändamål. För dessa lån så ska ju sen betalas med kommunens medel, och kåren har inga egna anslag. Och varför jag motiverar det här, så är det att i det läge som vi står i
i Pedersör idag, så hjälper det inte bara vackra ord ifrån början med året att vi ska ha kommunens pengar på rätt basis, att vi ska ha en trovärdig politik, så anser jag ska vi ha det. Så då kan vi inte sätta in en bil till en utav, till en sektor här, ett anslag som inte finns med i årets budget. Jag tycker att för mig personligt så känns det oansvarigt att först skriva ett brev till alla våra sektorsansvariga och säga att det ska vara sparsamma med kommunens medel. Och någon vecka efteråt så är jag med själv och beslutar om att vi ska ge en viss summa då för att få skaffa en bil med tilläggsanslag. Och det andra som också gör att jag motiverar det här, mitt förslag här, så det är det att jag tycker inte om att en tjänsteman, om inte han eller de får som de vill första gången, så är det bara att ta om det. För jag tycker att trovärdigheten först i vår politik i Pedersöri blir åsidosatt, och sen också som förtroendevald, så lyder vi inte med en gång, så ska det gå två gånger och sen så ska vi lyda. Och det tycker jag känns riktigt bra nu. Så jag kommer att lämna det här skriftligt. Jag hoppas att jag får renskriva det, men jag kan lämna det. Så som det ser ut så kan jag lämna det till Löv, men sen så kan jag skriva det ordentligare än vad jag har. För att vi har ju inte fått något protokoll ifrån styrelsen, för vi slutar ju kvart över sex och då är det tidsbrist. Tack. Jag hoppas att ledamot Asp lämnar det åt ordförande. Varsågod. Ja, så var det Östman. Herr ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Som det framgår av beredningen så har ju den här frågan med första delvårdsverksamhet varit upp första gången i fullmäktige inför budgetbehandlingen 1999. Första delvårdsverksamheten var kanske inte så bekant i det läge för den stora massan av oss, utan det var ju då inrikesministeriet i samband med att de började revidera räddningslagen, eller för lagen för räddningsväsendet i Finland, som förberedde det här med första delvård eller ens i vaste. Och det gick då ut med rekommendationer till kommunerna att starta upp första delvårdsverksamhet. Tanken var väl då från början att första delvårdsverksamheten skulle bli lagstadgad småningom. Så långt har vi inte kommit än idag. Men då på hösten 98 inför budgetbehandlingen 99 så hade då en del av kommunens frivilliga brandkårister som var unga, ivriga, aktiva pojkar. De stod då i kontakt med mig och informerade lite om den här verksamheten, som också för mig var en helt ny sak. Men det fanns redan då ganska bra material att läsa på internet. Och jag kunde förstå att det här är en verksamhet som bör startas upp, inte bara för att vi ska få en ny verksamhet i kommunen, utan för att det kan rädda människoliv och bistå kommuninvånarna betydande i den service som vi ska producera. I samband då med budgetbehandlingen 99 föreslog undertecknad och gruppen stöd ett extra eller förhöjt anslag till brandväsendet på 50 000 mark för anskaffande av defibrillatorer, om det nu heter så, det är svårt att uttala det där. Och också att starta kursverksamheten. För det var då så att i Kolby och Esse, av de som är med i FBK därifrån, så därifrån kom initiativet och de var mycket villiga att starta den här verksamheten. Nå, alla vet vi hur det gick. Förslaget som undertecknat kom med så togs inte så varmt emot, men däremot då följande år så beslöt fullmäktige att starta en frivillig insamling för Röda Korsets räkning i Esse och så vidare och så vidare. Nu är vi här så här långt att verksamheten har varit igång en tid redan i Esse och Kolby och sen också i Purbo. Och under sådana premisser att då Esse-pojkarna så de rycker ut med en, om jag minns rätt, en 88-årsmodellbil som de är nöjda med och det funkar bra och de har fått mycket bra feedback från fältet.
Purmo fick då, var det i fjol, sin begagnade bil, ett litet nettanslag på en 10 000 mark. Och de säger pojkarna i Purmo att bilen funkar bra. Visserligen de får inte upp hastigheten mer än till 80 km i timmen, men å andra sidan när det är många unga chaufförer också så är det kanske till fördel att det är gränsen där vid 80. Men de är nöjda och verksamheten rullar på. Kolby då igen så har då inte någon egen bil, utan det är då tre personer som sköter verksamheten där med på egen bekostnad kör de på egen risk med sina egna bilar. Medvetna kanske om att vi har en mycket snäll polischef här i distriktet. Men verksamheten har funkat oerhört bra. Folk har varit nöjda och också responsen från KAC för de här grupperna är bra. Det är därför som jag tyckte att beredningen av det här ärendet var lite märklig. Med beaktande av att vi har en knapp kommunalekonomi och då kommer det krav på att för att man ska starta upp första delvårdsverksamheten då i Bennes så bör de få den här defibrillatorn från Kolby, att det skulle flyttas till Bennes och då sedan att de skulle få en ny ledningsbil hit för att det ska kännas motiverande. Det här är kanske inte riktigt rättvis fördelning av de kommunala medlen och resurserna. Jag har ingenting emot att Benne ska få sin service. Det fick vi bevis för vid senaste fullmäktigemöte. Men det bör dock ske under ordnade former och rättvisa förhållanden. Sen då att man drar på det argumentet att kommunen kan köpa en skattefri bil vart fjärde år, så tror jag inte riktigt håller. Alltså det är minimikravet att det ska gå minst 4 år mellan byte av de här bilarna. Men det är ingenting som säger att man inte kan ha bilen 6 eller 7 år eftersom det kommer inte så mycket kilometer på de här bilarna. Nu då när ärendet har behandlats i kommunstyrelsen så har då Kristdemokraternas representant Gunilla Nybäck kommit med det förslag som då vann i kommunstyrelsen. Men hon träffar vara närvarande och tycker att Karin Asp förslag är ännu bättre. Därför att och man måste kunna ändra sig om det kommer bättre förslag under behandlingen. Därför att då kan vi diskutera det här paketet i normal ordning för budgetbehandlingen år 2002. Och då får vi se till de rätta behoven också mellan de här olika distrikterna. Så därför så understöder också Kristdemokraterna Karin Asp förslag trots att vi inte har sett det i skriftform. Vi tyckte det lät bra. Jag kan ju läsa upp det, så för de som deltar i debatten så kan det ju vara bra att veta. Det står så här, anskaffningen av en ledningsbil bör upptas i budgetberedningen för år 2002. Inga lån bör upptas av kåren för detta ändamål som sen ska betalas med nästa års anslag. Så att det här är då, som jag förstod, så var det här, Karin. Nu går vi vidare, Eklöv, varsågod. Herr ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Det är ledsamt när en bra sak får en så kallad lite sån här dålig image på grund av behandlingen av ärendet. Den första delvårdsverksamheten är en mycket viktig verksamhet och speciellt i en kommun med Pedersöres storlek där avstånden till de mest avlägsna områdena är långa. Vi vet av den fina respons som de här grupperna som har fungerat har fått att det fungerar bra och de kan göra fina insatser. Tryggheten som människorna, både patienterna och de anhöriga och de människor som finns runt omkring känner är väldigt viktig. Vi vet att minuterna är dyrbara när någonting händer och de första minuterna är de allra viktigaste. Precis som Peter Östman här mycket förtjänstfullt förklarar så börjar vi ju vår delvårdsverksamhet i de mest perifera delarna. Och det var ett riktigt beslut, för där avstånden är längst så behövdes det här först, helt klart. Och nu har vi då kommit till den dag då personalen
här i centrumområdet har utbildats för att kunna ge första delvård åt de människor som bor här på det här området. De kommer att få sina betyg imorgon. Det som är viktigt när det gäller den här verksamheten är att när man har blivit utbildad i så vi pass invecklad utbildning som användningen av defibrillatorutrustning betyder, så borde man få börja använda den där kunskapen så att säga med samma, så att man är när den, för att de här kunskaperna rostar så väldigt fort, och risken att man måste ta da capo på viss del av undervisningen om det blir fördröjning är väl ganska stor egentligen, att man måste göra det. Låt upp det där intresse finns kvar. Nu ska det väl också godkännas att brandnämnden här har missat på grund av budgettekniska finter. Man hade äskat om ett anslag som vi också har godkänt i fullmäktige för det här året på, om jag minns rätt, 250 000 mark för en brandbil. Och det har vi godkänt. Och brandnämnden har väl levat i den tron att det där anslaget går att omdisponera för att skaffa en ny ledningsbil. För de visste, och man vet idag, att denna brandbil inte kan anskaffas. Och det där är ju ledsamt att man inte liksom har förstått att det måste vara ett helt skilt anslag när man ska starta upp en sån här verksamhet. Att det går inte bara att byta från det ena till det andra. Så det ska, tycker jag, också godkännas att det är så här. Men ska vi i fullmäktige, på grund av att en nämnd kanske har missat i budgettekniska finter, så att säga riskera att en bra verksamhet inte kommer igång nu när den borde komma igång. Då tycker jag att det är inte riktigt rätt, det är inte riktigt sunt då heller av oss. Ett nytt anslag, och som jag ser det också som en tilläggsbudget, anser jag bör tas in. För det beslut som kommunstyrelsen har med de sex medlemmar, jag var inte med om det beslutet, jag hör till de två som har en annan åsikt som jag här framför. Det beslutet är en dålig kompromiss, för det räcker inte till det som nämnden då har tänkt sig. Och jag anser att vi borde inta ett anslag på 130 000 mark. Det är det förslag som KD har haft idag också till kommunstyrelsen. Utöver det som redan har beslutats som ett 20 000 marks anslag för en ny defibrillator. Eftersom Kolby då ska få ha den här ena defibrillator som i tiden skaffades för Pedersöres kommundel, gamla Pedersöres kommundels del. Och jag föreslår att fullmäktige intar ett anslag på 130 000 mark för att kunna skaffa en bil som släckningscheferna, fem stycken i alla kommundelar, kan använda. Tack för ordet. Jufors. Ordförande, bästa fullmäktigeledamöter. Några ord om den här första delvårdsverksamheten är nu som en väldigt bra sak och som fungerar i fyra grupper. En i Esse, där 2836 personer bor inom området. En i Kolby, Itsevö, Lepplax, där 2051 personer bor inom området. I Bennes, där 1800, det är Bennes, Forsby, Lövö, Östensö, Kattenö, där 1829 personer. Och i Pormo bor 1441 personer som berörs av det här. Sen 1998 har man i Kolby haft 45 utryckningar, varav 8 har varit direkta återupplivningar. Aktiviteten har ökat i Kolby. Ledamot Peter Östman nämnde att det är 3 aktiva. I de uppgifter som jag har antecknat här så är det 4 vårdare som är med i första delvårdsgruppen i Kolby. Och
de är då väldigt måna om att få sin apparat eller få behålla sin apparat eller då i annat fall få det här tilläggsanslaget på 20 000 för att kunna få en ny apparat. Som gruppordförande kunde jag märka att i det här ärendet finns det väldigt många åsikter om hur vi borde göra. Och när förslagen haglar och åsikterna är många så blir det för mig naturligt att man går till den trygga säkra vägen, nämligen normal budgetberedning i ärendet och så tas det upp och behandlas i november-december detta år om vi kan då bevilja anslag. Med tanke på att kommunens ekonomiska situation är som den är så kan vi inte heller ge signaler att vi hostar upp 130 000 när det riktigt kärvar till sig till en sektor. Vi kan ha flera sektorer som behöver det här. Vi vet att i vissa sammanhang är vi därtill nödd och tvungna, det som vi kommer att behandla senare idag. Men jag stöder Karin Asps förslag att vi vid det här tar det normal budgetberedning. Jag räknar ut, skulle vi ta en tilläggsbudget så kunde kanske den här bilen förverkligas på höstkanten, augusti-september. Gör man en omsorgsfullare planering, tar det budgeten, kan bilen kanske införskaffas i januari månad. Det är en fördröjning på en 4 månader, men jag hoppas att man i Bennes kan vara aktiv och till och med som i Kolby använda sina privata bilar och att den här verksamheten verkligen fungerar, för den är väldigt bra. Tack för ordet. Lillqvist. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Jag är med en viss oro som man ser på fullmäktiges förmåga, fullmäktige och styrelsens förmåga att vara föredömet och gälla det sparandet i kommunen. Vi sänder ut brevet i våra sektorer och samtidigt så skulle vi då vara beredda att köpa bilar med tilläggsanslag. Jag tror inte att det kanske riktigt någon hållbar väg. Det här med att nu anskaffa ledningsbil så är nog ett typiskt ärende som ska gå i den ordinarie budgeten. Och jag tror också att planeringen så att skaffa en sån här bil så kräver också det. Det kräver sin tid. Jag tror att det här kommer lite för hastigt upp också. Att man får inte den rätta bilen och rätta utrustningen som det ska vara. Så jag understöder Karin Asps förslag till den här delen. Och jag har också förstått att det innebär att den här DEF-utrustningen till Kolby på 20 000 mark anslaget för det så det här står kvar att den anskaffas. Så var det Östman. Ja, herr ordförande, fullmäktige. Jag håller helt med Ole om det att vi kanske ger lite fel bild och har lite svårt att hålla i siffrorna, men vi tycks också snart ha lika svårt att hålla reda på våra förslag som vi själva kommer med. Där är jag också självfelande. Ändå med det som Gudrun syftar till med budgettekniska finter och att vi då skulle rätta till någonting. Om inte brandnämnden vet skillnad på brandbil och ledningsbil och första delvårdsbil. Så det argumentet sväljer åtminstone inte jag. Och just det, utan att vara elak, men jag skulle hoppas att inställningen skulle vara densamma också i Bennes bland FBK-arna där, att man inte kräver förrän man kommer igång med en verksamhet. Visserligen går allt ut på frivillig basis, men samtidigt så har de också sina utryckningsavgifter för den här första delvårdsverksamheten. Vad som då gäller Kolby och Esse och troligen också Pormo, så det kyrs
kostnaden så erläggs väl inte i den här verksamheten, eftersom det har varit fråga om lite frivilliga krafter och det har själv kommit med initiativet. Men jag tycker det är oerhört lovvärt att frivilliga brandkåren sysslar med sådan verksamhet som inte är lagstadgad och inte ett måste. Men därför så är det också viktigt att vi håller oss till en rättvis linje, för att det är så nära avundsjukan till oss var och en, så att i ett sådant fall när det är fråga om frivillig verksamhet så är det av yttersta vikt med en rättvis linje. Bettil. Herr ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Som Kolbybo så måste jag verkligen erkänna att jag är väldigt glad för det här beslutet som vi håller på att ta. Och ännu mer glada så var de här pojkarna i Kolby som fick det här glädjebeskedet redan i styrelsen att få sin apparatur med sitt svåra namn. Sen när det gäller den här budgetsumman som då togs upp i fjolars budget. Jag kommer så väldigt bra ihåg att ekonomidirektör Backa sa att det är 780 000 mark. Så det är bara en summa för att vi ska kunna söka det här bidraget för det här brandbilen. Så att det kan inte kunna tolkas på något annat sätt. Jag var själv med i styrelsen och formade det här kompromissförslaget som kanske håller på att förlora här idag. Och det har upplevts mycket negativt tycker jag. Det förvånar mig, för att det finns många bilmärken som man får för den här summan som drar på fyra hjul, så det är inga bekymmer tycker jag, utan det här har gått lite i överdrift att diskussionerna mynnar ut i de här summorna. Sen att man ska kunna få påbörja det här köpet, åtminstone göra underhandlingarna klara, tycker jag ska ändå vara positivt, fast den ska belasta nästa års budget. Jag är ännu beredd att stå för de åsikterna. Och jag är helt övertygad om att tiden går så fort. Så att någon kommer inte ens märka det här om ett år. Att det blir förskjutet med ett halvt år eller liknande. Jag tycker bara, man har nog ändå försökt ta hänsyn till de här frivilliga krafterna. När det gäller vår brandkår i nästan alla ärenden. Vi har alltid sagt när vi har diskuterat de frivilliga brandkåren att de ska behandlas lite speciellt, och det har vi nog faktiskt gjort i många ärenden. För att det är ett värdefullt jobb som görs, och jag tror knappast det här beslutet, oberoende hur den blir, kommer att ta död på brandkåren i Pedersöre. Jag tycker att det här, för mig kan det här också vänta till nästa år. Eriksson. Ordförande, bästa fullmäktige ledamöter, Petil sa här att pojkarna i Kolby är glada, men jag tror inte pojkarna i Bennes är lika glada, eftersom det ju nog tydligen verkar så att det här nu inte kan verkställas. Jag kan förstå att vi är oroliga för kommunens ekonomi, och jag tycker också att det är någonting vi måste beakta i alla de beslut vi ska fatta, och vi har flera beslut här framöver där sannolikt hamnar på en tilläggsbudget. Men jag har talat för det här av den anledningen att jag vet att vi inte kommer undan det. Förr eller senare måste vi verkställa ett sånt här beslut. Och därför har jag tyckt att vi lika gärna kunde göra det nu när de som har utbildat sig är motiverade att starta den här verksamheten. Det här kommer ju nu troligtvis då att bli verklighet om cirka 28 månader. Men det som lite oroar mig det är, när vi här i fullmäktige talar om rättvisa och annat, det jag tycker det är rättvisa att man kan starta upp den här verksamheten här i Bennes. Och den här ledningsbilen, den köps ju inte för Bennes. Den köps för hela kommunen. Det är ju där som vi skaffar ledningsbilen. Att ibland har man den här känslan av att när någonting ska satsas här i centrum, så då är det Bennes som får det. Men ganska mycket av det som har satsats här i tiderna i Bennes så har kommit hela kommunen till del. Tycker att det är någonting som vi hela tiden måste komma ihåg. Det var lite annorlunda här när vi diskuterade affärsverksamheten föregående gång. Det var någonting som var väldigt bra för Bennes. Men det är klart att det där med brandkåren, det gäller alla kommundelar. Det som man ju vill ha det är att den nuvarande bilen som används som ledningsbil ska kunna användas för den här verksamheten. Det är det som liksom är grundtanken i det här. Och sen undrar jag nog när ledamot Asp här
i det här förslaget hon har menar att en registrerad förening inte kan göra någonting, inte kan fullmäktige gå in och bestämma vad en registrerad förening gör. Det har jag svårt att tro. Tack. Östman, replik. Replik, jo, att en ledningsbil skaffas i första hand för den ordinarie brand- och räddningsverksamheten i kommunen, inte för första delmålsverksamheten. Så där vill jag rätta till lite om det blir missförstått. Andersen. Herr ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Vi tycks ju alla vara ganska överens om att den här första delvårdsverksamheten är bra. Och den har fått bra respons ute i kommunerna och så vidare och så vidare. Och vi vill ju nog komma igång med det här i Bennes. För att komma igång med det här så måste vi ha någonting att köra med. Vi måste komma fort fram till de här 20 människorna. Och nu är det nog meningen att vi ska överta den här gamla bilen som brandchefen har kört med i 6 år. Och den har gått kanske 120-30 000 kilometer. Det går cirka 19 000 kilometer i året. Alla har pratat om att vi ska vara sparsamma och det är viktigt med kommunens ekonomi och så vidare. Och det här håller jag också med på. Men att om man nu tänker tillbaka vilka beslut och vilka köp vi har gjort för en tid sedan så tror jag inte att det här liksom har så stor betydelse i det hela. 130 000 mark i kommunens budget så det borde varken hjälper eller lyfter om inte köper den här bilen. Nu är det nog tyvärr på det viset att om vi inte får någon bil, om inte verksamheten kommer igång så tror jag att det kommer att finnas en hel del människor som börjar känna sig osäkra för att ska vi våga gå in till den här sjukdomsattackmänniskan eller den som har drabbats ut av en sjukdomsattack, ska vi våga gå in till den här människan när vår skolning är 28 månader gammal. Att därför så tycker jag att vi ska ta och det här beslutet, att vi får de här pengarna i år, att vi kan beställa den här bilen och att vi så fort som möjligt kommer igång. För det här har våra utbildare också betonat vid ett flertal tillfällen. Tröskeln att komma igång är låg när man nyligen har utbildat sig. Men sen när man har hållit upp ett halvt år, då är det betydligt värre. Tack för mig. Kjellman. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Första delvårdsverksamheten är en positiv sak här i kommunen och vi ska vara glada och tacksamma att vi har fått den igång både Esse och Purmo och Kolby. Allt det är gott. Det här, nu är det Bennes som det är fråga om och där ska den också komma igång. Men att nu anser jag att vi måste också ta hänsyn till de här budgettekniska sakerna. Vi vet att inte brandnämnden har äskat om de här medlen i årets budget. Och brandnämnden visste nog om att den här verksamheten var på kommande och att utbildning också var igång. Så därför förstår inte jag riktigt det här brandnämndens agerande på det här sättet. Det är inte mot Bennes och inte någonting om det. Det är en helt positiv sak det här. Men att inte kan jag förstå att vi nu helt plötsligt ska ta in de här pengarna som tilläggsanslag. Jag tycker nog att vi är positiva från styrelsen och fullmäktige i och med att, det, att vi säger att vi tar upp det i nästa års budget. Och om jag förstår stämningarna här så är väl kanske alla överens om att då ska den här bilen komma. Och då kommer verksamheten igång också. Så jag stöder nog Karin Asps förslag här. Nylund, Rebecka. Ordförande, fullmäktige. Jag förstår inte varför inte, alltså, när Sten Andersen säger här att ska man vänta sig att Bennes pojkarna ska köra med en ledningsbil som någon annan har kört med i 6-7 år. Vad kör de med i Kolby till exempel? Sina 10 år gamla bilar. Att inte kan man ju hålla på det här viset. Då borde ju rimligtvis Kolbyborna också få en ledningsbil för att klara av sina uppgifter, den här första delvårdsverksamheten. Jag tycker som den argument köper inte jag. Eklöv. Ja,
ordförande, helt kort här, som jag tycker är viktigt att poängtera när det gäller, nu lyfts det fram som att det är väldigt heroiskt att Kolbyborna då kör med sina privata bilar. Det tycker jag inte är bra och det är fel. Och vi står en dag där när någon av dem kör för hårt, kör galet, hamnar på stora böter och så vidare och så vidare. Vem består för det? Ska de personligen göra det? Det är inte rätt. Man får inte köra för hårt när man kör privatbil, även i ett räddningsuppdrag. Så jag anser att Kolby, om de ska, eftersom de välsignas att ha en egen sån här räddningsgrupp, så ska också ha en bil på sikt, det är klart. Det måste ju vara så, inte finns det några andra alternativ, det måste ju vara medvetna om. Att inte, det är helt omöjligt att kunna tänka sig att fortsätta på det sättet. Det är bara det att Kolby har varit så ivriga och villa så hemskt gärna, så de har sagt själv, de avstår från en bil bara de får komma igång. Och det tycker jag inte är rätt, för vi har också ett ansvar där. Så den frågan har vi sen också hur som helst framför oss. Det är inte en bil det gäller, det är två. Östman. Herr ordförande och fullmäktige, det verkar svårt det här nu, men jag ska försöka hålla mig till den sista talturen för min del. När det gäller Kolbypojkarnas utryckning så ingen har sagt, varken jag eller de, att de kör för hårt. Men de kör med sin egen bil, vilket betyder att om något händer trots att de håller fartbegränsningarna, så är det enligt den juridiska tolkning jag har förstått deras egen risk. Och det är till en viss del då en hjälteinsats från deras sida. Men helt rätt tolkat, så på sikt bör de också få en bil för den här verksamheten. Men om vi idag skaffar en 160 000 marks bil eller med utrustning då 160 000 marks bil, så då minskar nog chanserna också att vi ska få någon bil åt Kolbyborna. Därför så tyckte vi att Karin Asp förslag var överlägset bäst, där man behandlar den här saken i den ordningsföljd som det bör göras, alltså normal budget, och sen så ser man till vad är behovet för Bennes, vad är behovet för Kolby och vad är behovet i det här övriga. Så då får vi mest rättvisa i det och så funkar verksamheten tillfredsställande i alla kommundelar. Jag kan ju påpeka det att också utryckningsfordon måste iakttaga trafikreglerna. Är diskussionen slut? Diskussionen tycks vara slut. Och då konstaterar jag att här finns då tre förslag. Först är det kommunstyrelsens förslag som ligger till grund för behandlingen och som finns här i handlingarna. Sen är det ASPs förslag som jag läste upp här och det här och som fullmäktigeledamöterna känner till. Hon har då stötts av Julfors och flera andra, Östman bland annat. Sen är det då Eklövs förslag, eller är det gruppens förslag, SDP-gruppens förslag om ett tilläggsanslag på 130 000 mark för anskaffande av en ledningsbil. Då följer naturligtvis omröstning och då eftersom kommunstyrelsens förslag är sist så betyder det att ASPs och Eklövs eller SDP-gruppens förslag ställs mot varann i första omröstningen. Det betyder att det här ASPs förslag, eftersom det kom först, så blir det ja för ASP och nej för SDPs eller det av Eklöv framlagda förslaget. Är det här uppfattat och klart? Sen om det vinnande förslaget så ställs sen mot kommunstyrelsens förslag. Ordförande, ja. En fråga.
man börjar med det dyraste förslaget och sen följande förslag och sist det billigaste förslaget. Så har vi röstat för 20 år sedan då jag var ung och grön. Nej, var det så? Nej, det okej, då var det alldeles bra. Så att det här då det här så är då det här kommunstyrelsens förslag mot det vinnande förslaget. Det är bara så att vi har klart för oss hur vi röstar, så ni vet hur ni ska rösta och vi ska rösta. Det är det som är viktigt. Och det här därför att Julfors bara därför att det är inte flera summor det här är frågan om, utan det är andra förslag också, så att på det viset så är det inte enbart ett sånt det här förslag som här sades. Så åtminstone ordförande tolkade på det här viset. Det tog det vara rätt sådär. Då följer omröstning, alltså då är det Asps förslag är ja, Eklövs eller SDPs förslag är nej. Andersén, Wilhelms, Gunn. Ja. Asp, Karin. Ja. Boston, Kai. Ja. Dahlin, Christian. Ja. Eklö, Gudrum. Nej. Hengqvist, Hansa. Ja. Eriksson, Roger. Nej. Finnepär, Erik. Ja. Korsén, Lars. Ja. Granstorp, John. Ja. Julfors, Torvald. Ja. Hell, Tarja. Ja. Höglund, Bo, Sandvid. Ja. Kas, Gustav. Ja. Kjellman, Nulla. Ja. Kjellman, Leif, var borta. Lassfors, Leif. Ja. Lillqvist, Ole. Ja. Lindfors, Ralf. Ja. Nylund, Rebecka. Ja. Nyman, Christian. Ja. Olin, Tommy är borta. Och Paavola är borta. Så det Petril, Bo. Ja. Sandberg, Henrik. Ja. Smeds, Maria. Ja. Snellman, Sixten. Ja. Stenman, Jarl. Ja. Stordal, Maj-Britt. Nej. Sundqvist, Björn. Ja. Tupeli, Aulis. Ja. Sitra, Allan. Ja. Vik, Britt, Inger emellan här. Ursäkta mig. Vik. Ja. Och så var det Sitra. Så det var då ja, hörde jag här just. Östman, Peter. Ja. Östman, Maj. Ja. Och så var det Sandbacka, Rita. Ja. Bergqvist, Sture. Ja. Andersén, Sten. Nej. Vi verkställde omröstning och konstaterade att Asps förslag erhållit 31 röster och Gudrun Eklövs eller SDPs förslag 4 röster. Och då följer följande omröstning där då kommunstyrelsens förslag, alltså det är då kommunstyrelsen mot Asps förslag. Kommunstyrelsen är ja. Och Asps förslag är nej. Ordförande, ja. Jag tolkar det så att alla har gjort överens om apparaturen på 20 000 mark. Ja, vi kommer till det där, för att så har jag också tolkat det. Att det var ingen som ansåg att det skulle vara no det här, att det inte skulle köpas. Då följer omröstning här vid lag då det gäller just det här är ju nu frågan om ledningsbilen, det pratar vi om nu hela tiden här, så att det kanske bör klargöras det för att ännu vara riktigt tydlig, så är det Andersén, Wilhelms, Gunn. Ja. Asp, Karin.
Ursäkta om jag frågar, men vilken väg sa du att det här det, ska vara? Styrelsen är alltid ja. Styrelsen är alltid ja. Ja, och det här och ditt förslag är nej. Nej. Ja. Ska vi ta från början, eller? Nej. Ja, okej. Okay. då är det det här, Ask-Karin var nej, och så är det Boston Kai. Dahlin Christian. Nej. Heklo Gudrun. Ja. Enqvist Hansa. Nej. Eriksson Roger. Ja. Finnepär Erik. Nej. Forsén Lars. Nej. Granstorp John. Nej. Julfors Torvald. Nej. Hell Tarja. Nej. Höglund Busanfrid. Nej. Kas Gustav. Nej. Kjellman Ulla. Nej. Kjellman Leif är borta och så är det Lars Folk Leif. Nej. Lillqvist Ole. Nej. Lindfors Ralf. Nej. Nylund Rebecka. Nej. Nyman Christian. Nej. Lin var också borta. Paavola är borta. Pettil Bo. Ja. Sandberg Henrik. Nej. Smeds Maria. Nej. Snellman Sixten. Nej. Stenman Jarl. Nej. Stordan Maybrit. Ja. Sundqvist Björn. Nej. Tupeli Aulis. Nej. Vik Brittinger. Nej. Sitra Allan. Ja. Östman Peter. Nej. Östern Mai. Ja. Då var det Sandbacka Rita. Nej. Bergqvist Sture. Nej. Andersén Sten. Ja. Konstaterar att ASPs förslag erhållit 27 röster och kommunstyrelsens förslag erhållit 8 röster. Varför ASPs förslag blir fullmäktiges beslut. Sen konstaterar vi dock också att den del av kommunstyrelsens förslag som inte har varit föremål för omröstning, det vill säga förslaget om att ett inledningsanslag på 20 000 mark för anskaffande av en defibrillator. Så det står fast om jag förstått fullmäktige rätt. Det är enhälligt beslut beträffande detta. Ärendet är således slutbehandlat. Går vi vidare. Paragraf 44, inköp av markområde i Lepplax. Diskussion. Boström. Boström Jäv. Diskussionen är slut. Diskussionen är slut. Jag konstaterar att kommunfullmäktige enligt beslutat enligt med kommunstyrelseförslag är en slutbehandlad. Paragraf 45, fastställande av nytt kostnadstak för Bäckby skola, sanering och tillbyggnad. Diskussion. Sandberg. Ordförande, bästa fullmäktige. Det här entreprenadsumman som det här kom in när anbuden öppnades så var då 4,27 miljoner. Alltså den var större än vad ramen för det här Bäckby skolas projekt var, som var 3,8 miljoner från tidigare. Och då kommunstyrelsen behandlade det här så beslöt styrelsen att taket skulle få vara 4,1 miljoner mark. Och att den här planeringsgruppen då skulle diskutera med de valda entreprenörerna om att försöka få ner det här projektet innanför det här ramen. Och den omgången har gjorts och att det här kostnaderna då i det här läget hårfint under det här 4,1 miljoner mark. Det enda problemet med det här är ju det förstås att vi har hamnat
ta bort såna saker som senare kommer att komma som kostnad i det här i framtiden, till exempel målning av plåttak och asfaltering av gårdsplan, är såna saker som är det här som säkert kommer in på ett eller annat sätt i underhållet av områden framöver. Och sen är det också en prutning av det här anslagen för inventarier till skolan. Och det här är ju förstås på det sättet olyckligt i och för sig att man redan från början vet att det kommer att bli knappt om anslag för inventarier att inreda den här nya skolan tillbyggnaden med. Så att trots att det här nu är möjligt att genomföra innanför det här 4,1 miljoners ramen som styrelsen har lagt för det här, så vill jag nu bara här säga att det finns också problem med det här, och jag hoppas då att det här till den del som man hamnar att finansiera vissa saker ur kommande budgeters underhåll, till exempel målning av tak och dylikt, att det finns förståelse för det här också den dag när de här åtgärderna behöver genomföras. Annars är jag glad att det här projektet är så här långt och att byggstart kan ske i sommar och att eleverna i Bäckby får det här efterlängtade utrymmena. Så att med det här funderingarna så understödjer jag styrelsens förslag till beslut i den här frågan. Går det som säger vad styrelsens beslut är? Jo, ordförande, tack. Jo, kommunstyrelsens förslag, så det är lika med mitt förslag till beslut. Det är klart, som Sandberg säger, att det här är en kompromiss och kanske som sådan också en dålig kompromiss, och att det här kommer att synas senare till vissa delar. Men det ett annat sätt förstås. Det här är ju inte första gången det här taket höjs, är ju att man ska försöka gå in och börja ändra i planeringen. Vi kommer att, tror jag, att få lite samma diskussion här när Kolby-projektet kommer efter en tid. Jag tror det också är svårt att få in i den ram som finns. Eller jag vet att det är svårt att få in i den ram som finns given. Och jag tycker att här ser vi trots allt slutet på en lång rad av skolsaneringar. Och det här ska vi nu göra enligt det här. Sen när vi i samband med ekonomiplanen i höst tar upp vårt byggnadsprogram för de följande åren, så ska vi bara komma ihåg det här, vad som är kostnadsnivån nu när vi lever i en konjunktur, högkonjunktur, och inte vara främmande för att det där rucka på vårt byggnadsprogram framöver. Men att det här görs då enligt det som vi har tidigare beslutat om. Vad det finner? Ordförande, fullmäktige. Jag är lite bekymrad över på vilket vis det här kostnadsramarna har liksom åstadskommits i. För att nog har jag förstås att försöka narra sig själv i längden, men i slutändan så brukar nog kostnaden komma i alla fall. Och att man nu plockar bort en del plåttaksmålningar och diverse asfalteringar och annat, så är ju klart det är kosmetiskt. Kanske vi kan vara nöjda och vi får hem att vi klarar det här ramen, men jag tycker att det skulle vara rejälare att man tar med verkligen att de kostnader som vi vet kommer att vara förknippade med det här bygget. Och det skulle inte vara något problem förstås, men vi vet ju också att underhållsanslaget som tekniska har att röra sig med, så inte fäcknar ju till precis år från år till heller, utan det var stramare budgeter. Och vi vet att byggnadsbeståndet ökar förvisso, så
så är det ju en hel del nysaneringar och byggnader som ju förstås letar på underhållet. Men nu har vi massor som hela tiden ska göras. Och tar vi till ett ställe så är det nade som förlorar. Vi vet att så fungerar det i slutändan. Men jag ger inte några förslag i att jag förstår att de flesta är överens om det här. Att det ska hållas inom det här ramen. Men jag vill i alla fall påpeka att vi ska komma ihåg det. Att underhållspengar ska liksom budgeteras. Att inte bara omdisponeringar går i längden. Utan det verkligen behöver ha en anslag till ta till också. Om man ska klara av allt som var skottat i andra moment. Riitta Sandbacka. Jag är ordförande och bästa fullmäktige. Jag förenar mig i föregående talare och jag tycker också att vi ska lägga allting färdigt på en gång. Men om vi tycker att vi kan ha invigning utan med omålat tak så har vi den och det här fortsätter med tagmålning då efter några år. Diskussionen är slut. Jag konstaterar då att eftersom det inte kommer ändringsförslag så konstaterar jag att fullmäktige enligt beslutar enligt med kommunstyrelsens förslag. Ärendet slutbehandlat. Val av ny ersättare i äldrerådet. Diskussion. Allan Sitra. Herr ordförande, det har visat sig att valet som när vi valde äldreråd inte uppfyller könsfördelningens bestämmelserna på ersättarsidan. Och det här har vi då diskuterat och vi föreslår eller förenar oss med Peder Sören Norra pensionärsföreningsförslag där att Henry Snellman kommer in på den plats som var vit här för Maj-Lis Sundqvist. Diskussionen är slut. Jag konstaterar att Henry Snellman valts istället för Maj-Lis Sundqvist ersättare i äldrerådet. Det är slutbehandlat. Paragraf 47 godkända av utvidgning av detaljplan i ytterresa kvarterna 150-113. Diskussion. KD. Ordförande, här ska vi ta det omedelbart att kommunstyrelsens förslag är då lika med kommundirektörens förslag, alltså att den här planen ska godkännas i den form som den finns. Sällan brukar vi ju ha att vi har ärende några timmar före i styrelsen som ska hit till fullmäktige, men vi ansåg att det här är ett angeläget ärende. Det är byggande av det radhus som har varit tal om, frifinansierad radhus i Ytteresse. Och då när någon vill bygga radhus i Pedersöre så ska inte byråkratin ställa till hinder utan då ska vi vara flexibla. Snellman Sixten. Herr ordförande, bästa fullmäktige. En av de grundförutsättningarna för en god livskvalitet och boendemiljö i Pedersöre så är nog att vi har arbete här, vi har boendeförhållanden och vi har en meningsfull fritid. När det gäller den här delen så har vi för många år tillbaka från Ytterese horisont påpekat till kommunen också brevledes om att vi behöver tomtmark för att möjliggöra boende. Och Peder Sörebon är av den arten att han gärna vill bygga sitt eget hus på landet. Det betyder en god och trygg boendemiljö för Peder Sörebon och det här är nog kommunens skyldighet att se till. Kommunens kvarnar maler ju ibland långsamt och vi har ju önskat också att kommunen ska ha tagit initiativ till att ta itu med hyreshus från kommunens sida också. Det här har inte låtit sig göras hittills. Men här har privata näringsidkare sett möjligheter då att kunna hyra ut också. Och här vill jag nog passa på att ge en eloge åt de driftiga företagare som har sett de här möjligheterna i ordningsställe då boende
i Ytteresse i form av radhus. Och det är flertal faktiskt som har gripit den här chansen. De vet att de får uthyrt och att det finns efterfrågan här. De här radhusen de betjänar inte bara yngre familjer utan också äldre. Och när det gäller att komma till skott med det här sedan det här tomtköpet blev förverkligat och det fanns intresse för byggande här, så har då kommunen agerat berömvärt snabbt. Och därav också den här snabba tidtabellen här när styrelsen just har behandlat. Området i sig handlar ju om cirka 35 tomter på väldigt naturskönt området. Och alla gränsar i stort sett i ett grönområde, vilket är bra. Och det här är då ett led i det här att vi ska ha god boendemiljö. Det som vi kanske behöver till Ytteresse ännu, arbetsplatser, för arbetskraft finns. Det här är ett bra beslut. Så det är Lindfors. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Som vi alla kanske vet så är Ytteresse en växande by. Och enligt senaste statistik så fanns det nästan 1400 personer i byn. Och folk flyttade in till byn och bosatte sig där. Så har det inte alltid varit. För på tidigt 70-tal flyttade man bort från byn. Och skolan gick ner från en fyrlärars till en trelärarskola. Och de gamla har berättat för mig att de funderade och tänkte. Hur ska vi stävja den här trenden och få folk att stanna kvar i byn? Det fanns då inget byggplan i området i Ytteresse. Utan man sökte då efter lämpliga ställen och fann då det där så kallade Lankulla-området. Politikerna i dåvarande Esse kommun var och bekantade sig med området. Och de fann att det var ypperligare bostadsområde. Då beslöt det på ort och ställe att det ska vi planera. Det sades då mera på skämt att det, när det här blir för lite så ska vi planera storklubbområdet. Nu 30 år senare så är det aktuellt. Det är glädjande att man har beaktat kvarter 106 och korrigerat om AU-tomten till AP-tomter. Och som det framgår av beredningen så ger det möjlighet till mera flexibilitet gällande byggande från till exempel egna hemshus till rad- eller parhus. Och jag förstår nu att fullmäktige godkänner den här paragrafen, så då kan då ett byggbolag redan i sommar starta och bygga ett parhus, för det finns då redan beställning på det. Så jag understöder styrelsens förslag med det varmaste. Så var det Darin, Christian. Herr ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. För att en kommun ska kunna fungera så behöver den skatteintäkter. Och för att få skatteintäkter så behöver kommunen människor som vill bo där. Och för att få människor att flytta in till kommunen och stanna där så behövs tillräckligt med tomter. Det är inte alla som har möjlighet att till ett överkomligt pris köpa sig en tomt på den privata marknaden. Därför behövs också kommunala byggplan i området. Pedersöre är känt för en förnuftig tomtpolitik. Vi har i allmänhet rejält tilltagna storlekar på tomtarna. Och de områden som planerats de senaste åren har också tillräckligt med grönområden som avskärmar de olika gränderna från varandra och ger invånarna en form av skydd mot direkt insyn till sina bakgårdar. Detta anser jag vara av stor vikt, då ju stor del av dem som bor på de byggplanerade områdena i Pedersöre själva har vuxit upp på landsbygden och vant sig vid att ha svängrum kring sina hem. I allmänhet är det unga familjer som väljer sig att skaffa sig egna hem på våra byggplanområden. Och de barn som flyttar in till nya områden brukar tyvärr helt sakna lekområden. Miljön kring deras hem är oftast halvfärdiga tomter med jordhopar, vattenfyllda diken och brädhopar dit barnen samlas, och när de så småningom kommer in efter dagens lekar känner föräldrarna knappt igen dem.
Lekområden brukar oftast färdigställas långt senare när barnen växt upp och inte längre behöver det. Därför är jag glad att planläggningssektionen i det här aktuella fallet beslutat att planera in plats för lekområdet genast från början. Och min förhoppning är att området också genast ska röjas och ställas i ordning. Så att de familjer som flyttar in kan på talko utrusta det med enkla lekredskap. Detta skulle genast från början ge barnen en naturlig samlingsplats. Och både barn och föräldrar skulle få någonstans att samlas och lära känna varandra. Och på så sätt höja trivseln och samhörigheten på området. Tack. Diskussionen är slut och jag konstaterar att kommunfullmäktige enhälligt beslutat i enlighet med kommunstyrelsens förslag ärendet slutbehandlat. Sen har då inlämnats en motion, Brittingevik, och en till av Tarja Helmen. Brittingevik börjar läsa upp sin motion. Ja. Ordförande, bästa fullmäktige. Jag fortsätter i samma anda som Christian Dahlin slutar. Motionen lyder som så. För att göra det möjligt för ungdomar och unga familjer att bo kvar i sina hembyar Karby och Sundby behöver kommunen ha tillgänglig tomtmark att erbjuda. I detta nu äger kommunen ingen mark i dessa byar som kan erbjudas som tomtmark. Dessutom saknas hyresbostäder i Karby och Sundby som kunde användas som genomgångsbostäder för våra ungdomar. Det är nu hänvisade till att flytta till Nykarleby eller Jakobstad som finns båda på cirka 10 km avstånd. Tack vare närheten till dessa båda städer finns det bra om arbetsplatser inom ett kort avstånd. Och Karby och Sundby är trygga ställen att bo på. Undertecknad uppmanar kommunen att undersöka vilka möjligheter som finns att införskaffa lämplig tomtmark. Per Sörden 7 maj 2001. Tack, och vi remitterar det här till styrelsen. Tarja Hell, varsågod. Ja, motion till kommunfullmäktige i Pedersöre. Vi har väntat cirka 20 års tid att Tärjevägen mellan Lappfors och Terjel beläggs och sköts så att den skulle vara i sådant skick att man kunde kalla den till en allmän väg och vara mer trafiksäker. För sådan har vägen underligt nog varit alltid på Tärjersidan, vad jag minns. Detta frågar om cirka 6 km vägsträcka på Pedersöresidan. Det finns många arbetare, trafikanter, tungtransport, studerande och resenärer som använder vägen som genväg varje dag och riskerar man att skada fordonen, såsom stötdämpare, avgasrör, hylleder, fönster och lampor. Till exempel Raniplast som har anställt cirka 400 arbetare, många pendlar via den där vägen. El- och maskindejorer kan hamna kan köra vägen upp till 8 gånger per dygn. Och på våren det är ganska bedrövligt faktiskt. Till och med turbussen slutade köra vägen för de vill inte köra sönder den. Så nu måste skolungdomarna ta taxi. Men det följden att skoldagen blir längre och de andra resenärerna som har använt turbussen kan inte nyttja denna service mer. Och andra alternativ är dyrare för dem och allmänt nejdens enda allmänna trafikservice har blivit sämre. Det finns inget via den där vägen. Vägen är inte så trafiksäker heller så att nu kräver vi att kommunen äntligen gör allt att man kan laga Tärjevägen sånt sikt att man kan kalla den en allmän väg och använda en väg var riskerna är minimerade även fast staten har huvudansvar om vägen. Borde kommun se till att vägen blir lagad. Därför yrkar vi att kommunen och tjänstemännen kunde utöva påtryckningar till Vasa vägförvaltning så att man kunde få öronmärkta pengar till att vägen äntligen blir åtgärdad. Och jag önskar att det skulle faktiskt vara en delegation från kommun till Vasa. Och vi har nu tänkt att vi skickar vidare till och vi har samlat en namnlista med över 300 namn redan och skickat till våra riksdagsmän. För allmänt, det här är ju bara en vägsträcka 6 km men det tycks nog svårt att få vägpengar hit till de här nederna.
och hur mycket de satsar mot de här stora vägar och infartsvägar och villovägar till och med, många gånger bättre. Att här har vi faktiskt dåliga vägar, så nu måste vi börja göra någonting så här skulle börja komma lite pengar till de här våra vägar. Så därför också har jag tagit initiativ att starta det här. Hoppas att vi skulle få någon sorts, för att det har kommit så stark nej från Vasa redan nu att inte kan det ju vara så där. Nu måste vi få utveckla här våra nejderna också och vägarna. Och jag har fått det här också höra att till exempel skogsvägarna får 50% stöd då de bygger. Att det är nog underligt om inte allmän väg som används mycket av industriarbetare också kan inte som byggas. Så därför, och här är flera namn som har understött det här, så vi tackar och kör vidare det här. Ärendet remitteras till kommunstyrelsen. Motionen remitteras till kommunstyrelsen för beredning. Så förklarar, tackar jag fullmäktige. Och förrän jag riktigt slutar så fick jag en lapp här att det finns toppakako efteråt. I anledning av det här våra prenikor. Dessutom finns det färsk statistik på bordet här, så ni ska ta en sån där och ta hem och studera. Det finns ingen by som har minskat i Pedersöre under... Ja, men inte Purmo. Pedersöre. Ingen kommundel som har minskat. Ingen kommundel, ja. Just det. Och ingen by i Purmo, så var det ja. Ja, i alla fall ingen kommundel som har minskat. Så det är ju bra, Pedersöre har ju ökat, så det är bra. Se på det där, och med det här så förklarar jag mötet avslutat. Nästa möte, ja, det tänkte jag glömma. Preliminärt 11:e i 6:e. 11:e i 6:e.